Jon Danielsen, nu är du över kursen Årsens lärare för att nu innanför det privata. Du har rönt det här för kan man säga vi att det gör det Årsens virke i fjör. Och hur kan man bruka det här till något den här? Ja, det är alltid att det här klapper allt i kärkommen. Och det kan man sagtens bruka till att få att årskunnes ska till att vara taktglädjen bättre än man annars har gjort. Du har kanske inte dystra vanor här i ändan här på en och ändar vi, men du har en uppskott om att vi skulle arbeta med samman och det är en trobelagd helt i förrjun att man arbetar kanske inte med samman eller. Ja, jag alltid det området man är realistisk och asarna bara stövna som man är. Och det kan inte gott komma på en ringare stövn, det har vi läst med vittne till. Så att vi är sindra av fyrtagssamme och samstarve som var klarat till samsund och allt annat. Så till att börja det kommer på sjur så kreppen i ästna på kanske mer effektiv än det här eller än mer effektiv kanske. Ja. Det kommer ganska lära av och det kommer skulle lära ästna. Jag får inte att hjärtat det tog luckar vi här någon och tack för det. Som tack. Tack för det.